Från slott till koja här ute, var det så du sa? Ja, om man tänker på hur många rum som finns på Mina och så. Fast vad kan liksom tyska slott, hur kan det jämföras med sörmländsk mylla egentligen? Det går inte att jämföra. Den här naturen hittar du inte i Tyskland. Nej. Och om du skulle hitta en sån här fläck, då är den överbefolkad. Mm. Det här sysslar jag med en gång om dagen eller två. Hämta ved. Men det var ju mycket pengar där. 1 miljon mark som du lyckades sätta sprätt på. Ja. Var det mycket bilarna som... Bilar, brudar och resor. Lite smått också, så. Då kör vi. Hur kommer det sig att du hamnar just här på Karl Johansgården? Det är min mamma som ägde Karl Johansgården. Och sen fick min syster ärva den efter mamma. Du skriver i boken att det är bra tillgång till ved om man inte har råd med elräkningarna. Ja, visst. Det blir bra varmt av den där då. Ja, det här räcker för att elda hela kåken med egentligen. Mm. Du kallar dig själv för kungasläktens svarta får. Ja, det gör jag. Det är efter allt vad jag har ställt till med i mitt liv. Så sprätt på pengar istället för att lägga undan dem och ha en slant på högkanten. Det har jag aldrig gjort. Alla mina äktenskap och adoption jag har gjort. Så man, jag tror att varje släkt har ett svart får. Men det här att du blev det svarta fåret och brände alla pengar och så där. Hur blev det så? Ja, det är väl min uppväxt som jag har min uppväxt och uppfostran. Du vet, jag blev lämnad ensam rätt så tidigt i Sverige. Det var redan på 50-talet när mamma och pappa åkte ner till Tyskland, till Mina, för att sätta igång jobbet där nere. Och då tyckte de att jag skulle stanna kvar i Sverige och gå på internatskola. Så tyvärr så hamnade jag då också på Solbacka här i Stjärnhov. Det är som Jan Guillou skrev om i Ondskan. Just det, Ondskan, just det. Och det stämmer ju rätt så bra vad han skriver om där. Jag upplevde det själv också. Ja, det står i boken att du blev bunden vid ett träd och piskad efter att ha vägrat bädda sängar åt rådisarna. Just det. Det stämmer rätt så bra. Det är inte roligt. Men i alla fall så... Ja, mamma och pappa, du vet, de hade ju inte så mycket tid för oss då när de byggde upp Mina. Så man gjorde lite som man ville. Och jag, på den tiden lärde jag mig aldrig att hantera pengar. För behövde jag någonting, då fick jag gå till förvaltaren och be att få. Och skulle jag handla någonting, då sa pappa alltid, jag åker in till stan. Och i den affären du handlar i så ber de att skicka räkning. Du fick inget grepp om pengar? Nej, inte inget grepp om pengarna. Men i dagens läge ser det lite annorlunda ut, så att idag måste man ju vända på slantarna. Jag har ju då min svenska pension som inte är allt för hög. Det är det, jag har inte varit skriven i Sverige i över 40 år som krävs för att få ut full pension, va? Men jag får leva så gott det går på det jag får. Och jag har lärt mig i dagens läge att vända på slantarna fram och tillbaka. Det här med pengarna och damerna och sådär gjorde ju att din pappa Lennart slängde ut dig då. Men vad är det som har gjort att liksom
att resten av kungahuset som finns idag i Sverige inte bjuder dig på middagar och så? Ja, det hela började med att jag adopterade en kille i Tyskland. Och då när jag adopterade honom visste jag inte att han var en bedragare och han bedrog folk. Och då ringde de naturligtvis till pappa på Mainau, de som var bedragna då. Och då blev han jättesur också, va. Och sen så tog den här killen då, han, ja, greve Bernadotte då, och prins av Sverige och Norge. Och det var inte så bra när han använde sig av det. Det var då kungahuset opponerade sig. Det finns ju bara en prins och det är Carl Philip. Och då har de helt rätt i. Så att det är väl ja, en av grunderna till att det skar sig med kungahuset. Att de tyckte, men det var ju inte ditt fel riktigt. Liksom. Jo, i grund och botten var det, eftersom det var jag som adopterade den här killen. Så i grund och botten var det mitt fel. Så nu får jag ta en cig, tack. Ja. Jag har några citat här i boken jag tänkte jag kunde läsa upp. Så får du reagera lite som du vill där. Jag levde faktiskt ett ganska promiskuöst liv och satt inne med alla de attribut som underlättade ett sånt levande. Det var inte många som hade bil i min ålder och dessutom hade jag både gott om pengar och ett välkänt namn. Jag var ganska vältränad och såg faktiskt riktigt bra ut. Därför fanns det gott om kvinnor som gärna ville skryta med att de varit tillsammans med mig. Mm. Helt rätt. Det låter som du nästan en filmstjärna här eller någonting. Ja, det var snudd på det på den tiden i alla fall. Cabrioler och kvinnor, ja, just och pengar. Ja, det var lite playboy-liv där, det var det absolut. Jag var ju med där i svängarna också med Gunther Sachs och de var Tysklands största playboyar. Aha. Så man levde ju lite i de kretsarna också då, va? Det gjorde man ju. Mm. Men idag har jag ingen kontakt med mitt gamla liv så att säga. Du vet, det är ju så att det har ju fördelar och nackdelar att ha ett namn som Bernadotte och en titel. För det är väldigt många som vill sätta sig på det, så att den där jäken, han ska inte käfta upp bara för han är greve Bernadotte och sådär, va. Men det verkar som att du har haft himla kul på resan också. Visst har jag haft det. Jag ångrar inte en sekund av det jag har gjort. Men jag tror inte det är många som har upplevt så mycket som jag har gjort under resans gång, så att säga. Verkligen.